Det är Wallenstam Arena, det är fredag kväll och andra dagen av herrarnas SSL-slutspel. Varmt välkomna till Expressen och korren för rond 1 mellan Pixbo och... Har tappat en spelare som, ska vi se den målchansen först. Landvar som var företagsam i första perioden, spelar till Else och då är det dubblad ledning. Weissbach med bollen här. Fritzell letar Fylke och det har en mål nästan identiskt som vid 2-0. Det är 3-0 Pixbo. Knappt 7 minuter in i andra. Och David Gillick. Bale. Skickligt av Gustafsson som tar hand om den där just när bollen nuddade golvet. Karlentun. Ja, den går hela vägen in. Där en... Pangstart på andra perioden och det är 4-0 Pixbo. Lyckas inte ta sig fram den här gången men får bollen, trodde jag. Misslyckad passning, 2-0 läge då. Palmén till Karlsson och Linköping in i matchserien. Karlentun, Landvar. Det sämre kvalitet i passningsspelet. 5 sekunder kvar. Då hänger Fritzell den där. Läget var tufft för Linköping när perioden startade så... Är det ju såklart ännu tuffare. Nu är det 5-1, 5-2. Samuelsson från långt håll, styrning på vägen och det skiljer 3 bollar på nytt. Joveling, bra spelat till set. Och bolltempo! Och det där anfallet är riktigt läckert hela vägen fram till 5-3. Så på kortsidan. Karlentun. Land, bra spelar igenom och Else 2-målsskytt. Ens på banan, för nu byter man in Rypa och det gjorde man alldeles rätt i, för där smäller det i spel 5-3 dessutom. Rypa Hovlund, ja, Rypa får den där till sig, Jenrichak och ytterligare tjeckiskt mål och då har du krympt till ett mål differens. Kim och utslutsignalen som innebär 6-5 Pixbo och 1-0 i matchen. Ja, det är väl inte jättelångt ifrån att Söderling är väl som får det där centrala avslutet. Jag tror han skjuter Jendrisak, alltså sin egen spelare i bröstkorgen.